Visste du att företags sociala ansvarstagande CSR har fått allt större betydelse för butikskedjornas sortimentsutveckling under de senaste 10 åren? Min forskning bidrar till ökad kunskap om hur butikskedjan CSR återspeglas i sortimentskapandet. Butiken är på många vis huvudarenan för sortimentskapandet och jag intresserar mig för hur butikschefer och handlare engagerar sig som butikskedjans CSR-entreprenörer.